Hej! Erik Gustafsson heter jag. Jag jobbar som frilansande filmarbetare. Mest uppe i Stockholm, men även en del här nere i Blekinge. När jag jobbar så jobbar jag mest som klippare och som skripta. Men ibland hoppar jag även in som filmpedagog. Och jag har varit med och satt ihop ett antal filmworkshops här nere i Blekinge och även i Småland. I de här workshopsen har vi bland annat filmat med iPads. Vi har gjort bildspel och lagt på musik och lite andra roliga grejer. Min första film spelade jag in när jag var 7 år gammal med familjens egen kamera. Och jag har fått lära mig väldigt mycket själv tills jag gick ut gymnasiet och kunde söka folkhögskola för att lära mig vidare. Jag tycker det är väldigt kul att jobba med film och ungdomar därför att när jag själv var liten så fanns det inga sådana här workshops. Jag tycker det var jättekul att få dela med mig lite av saker som jag har upptäckt. Och nästan ännu roligare är att se när eleverna själva kommer på lösningar på de olika problemen som kan dyka upp när vi håller på att spela in. När jag jobbar med en workshop så försöker jag alltid tänka, hur skulle jag själv vilja att den här workshopen var om jag var en av deltagarna? Jag tycker det ska vara roligt att göra film. Och samtidigt ska man lära sig någonting, både om själva filmmediet, men även om sig själva. Att göra film är ju lagarbete. Och jag tycker det kommer fram väldigt bra just när man samlas i en grupp kring att göra en film. Ni får jättegärna höra av er till mig om ni vill samarbeta med en workshop eller kanske bara vill veta mer om hur jag jobbar. Tills dess, ha det bra!